Som vi har pratat om innan så finns det olika sätt att se på säkerhet. Ett av de perspektiven är militär säkerhet, där säkerhet byggs med militära medel. Men det vi har förstått av det är att ett starkt militärt försvar med våld och vapen inte kan skapa hållbar fred och demokrati. Istället krävs att vi lyfter fredligare alternativ som skapar trygghet och säkerhet i individernas vardag, alltså det som leder till mänsklig säkerhet. Och det kan du också göra. Du behöver inte ha gått lumpen, du behöver inte vara den starkaste och du behöver inte vara en expert i fredsfrågor för att kunna bidra till hållbar fred i världen. Allt du behöver är en röst och veta hur du kan använda den. Därför är Fredsakademin ett jättebra sätt att bidra i fredsarbetet. Men det viktigaste är att du vet att du kan använda din röst och din tid för att skapa förändring på det sättet som passar dig bäst.